3. Prata grubbar, prata. Prata då för helvete. Men också du spelar. Ja, kolla om det funkar. Fåglarna pratade ännu. Jag tänkte jag kommer att höra hela jävla filmen nu. En massa fåglar. Fåglarna nu. Nej, vi har bara testat om det funkar. Kommer att få kommentarer. Massa haters. Oh, kill the birds! Simon ringer. Vänta. Hallå? Nej, bra. Eller? Nej, vänta lite. Vad sa du? Åh helvete, nej, döda fåglarna. Linus! Vad? Döda fåglarna för helvete!